Hej Andrea! Hej! Så kul att du är här. Ska vi köra de här lockarna som vi alltid har pratat om? Ja, alltså min dröm är att ha så här riktigt stort. Disco glam. Exakt. Okej, för en sån här look så behöver man verkligen skydda håret mot värme. Och jag använder mig av Heat Defense från Tresemme. Volume Lift Mousse. Och det här gör vi för att vi ska ha en bra stadga i håret. Då förnyar jag in produkterna först. Nu har jag sektionerat av överdelen här. Och så börjar jag med den här. Så det är väldigt viktigt nu. Jag har använt värmeskydd. Och stadga. Och ser ni att jag tar väldigt små passéer här. Jag tar inte så tjocka alls. Nu har jag lockat sidorna. Så nu släpper jag min U-sektion här. Och börjar locka allting bakåt. Jag behöver få lite mer volym på dem. Så jag sektionerar av. Sen börjar jag ta varje lock som jag har gjort. Typerar jag upp med fingrarna sådär. Ta extra hållspray från Tresemme. Nu börjar jag bli klar här. Den här frisyren ska vara väldigt lekfull. Jag älskar det. Äntligen volym.